Trevligt hashtag klippart. Stabil PC, svara med CC. Delad WC och lunchen har man med sig. Sätt kontakten i faxen, dricka på gröna kaffe. Men var sparsam med papper för det har ögon i nacken. Och kontorsmiljö där är funktionell. Öppna landskap som Ulf Lundell. Ja, vi jobbar på kontor, på kontor. 9-17 om inte vi har kor. Vi jobbar på kontor, på kontor. Vi checkar inte ibland om det är sol. Grattis Lennart 102. Och innan lönesamtalet ska du snacka med Britt. Du är värd minst 28 i snitt. Ja, kaffe med Britt. Men på IT blir svaret för mätet. Informationen finns på intranät. Ta en fika, stannade sega. Med Mats i glipten, så han har egna. Men var snabb ut, annars får du tömma risk. Medan Hasse står och mikra fiskar visst. Vi jobbar på kontor. PR, alla ni som hatar GDPR, HQ, CT. Vi har ju faktiskt vårt hälsomål. Mamma, jag önskar att du kunde se mig idag. Med passekort och kabaj med slag. I höj och sänk bar skrivbordstol. Ja, vi jobbar på kontor. Skor!